Det här blir till att testa mig fram. Vattenpåfyllningen ska sitta här uppe. Amatör. Alltså hur sugen jag än är nu när isoleringen är helt färdig med att börja med inredningen, så har jag kommit till insikt att hur jobbigt och tråkigt det än är så måste jag börja med utsidan. Eller måste, men jag vet ju hur tråkigt det här kommer att vara sen när jag väl börjar få ordning på allt här inne. Då vill jag bara sticka och sen inse att det är massa jobb kvar på utsidan. Jag vill inte riktigt vara med om det, så att... Det första jag tar tag i är att måla taket, och eftersom jag inte är berikad med någon stor lackbox så får det bli den gamla hedliga modellen att använda en roller helt enkelt. Först tänkte jag skita i att lacka taket, för jag tänkte det är ingen som ser där i alla fall. Sen säger jag att det är det ju faktiskt ändå, från någon övervåning eller någonting. Och sen framförallt så kommer jag ju förmodligen att köra en del drönare. Och då är det inte så kul om taket ser ut som det gör just nu. Jag är helt snöat in på att jag ska försöka få den här bilen att se så anonym ut som möjligt. Jag ska göra mitt yttersta för att den inte ska skrika husbil, utan jag ska kunna liksom komma undan lite grann med att det typ ska se ut som en arbetsbil mer. Ett tag så tänkte jag att man skulle ha vattenpåfyllningen i bilen, men det är inte så lockande att stå med en dörr öppen, för det tar ju en stund att fylla 100 liter. Alltså säg att det är minusgrader ute och sen så behöver jag stå med dörren öppen för att fylla vatten. Det kändes liksom inte så smart. Och sen är det el. Och det vill jag inte heller ska vara liksom ett synligt uttag med någon lucka på utsidan. Så efter mycket om och men och funderande så har det slutat i att jag kommer att placera både vattenpåfyllning och el bakom det här. Tanken är att vattenpåfyllningen ska sitta här uppe. Tanken är precis bakom, så att det liksom blir kortast möjliga väg rakt in i tanken. Och sen elen här nere någonstans. Och jag fick faktiskt ett tips på Instagram som jag inte ens har tänkt mig på, för jag hade helt snöat in på en sån här blå Europa-kontakt liksom, som man har till husbilar. Och... Men en motorvärmarkontakt, ett motorvärmaruttag, de är ju bara så här små. Så det ska monteras här. Och så liksom sticka uppåt lite grann. Och sen ska jag se till så att kabeln kan komma ner mellan plasten och dörren och liksom så här iväg. Det hänger ju då på att lyset måste gå att vika undan. Så min tanke här är ju nu att det här ska kunna monteras på gången. Vikas ut på det viset. Och sen fylla på vatten eller koppla in. När man har kopplat in strömmen så ska jag också kunna stänga lyset förstås. Så att kabeln måste få plats bakom så att den kan stå stängd även när jag är uppkopplad på ström. Jag vill ju inte modifiera lyset, för att om det här skulle gå sönder så vill jag ju kunna köpa ett nytt eller ett begagnat och byta ut det. Så då återstår ju lösningen att såga ur den här plåtbiten som håller lyset typ upp hit
Och sen ska jag sätta gångjärn på plåten. Så att det är liksom själva plåten som svänger ut och får med sig lyset. Det här blir till att testa mig fram. Jag får helt enkelt börja och punkta dit det jag tror blir bra. Se om det blir för lite eller för mycket och så får jag modifiera själva gångjärnet efter det. Ibland känns det som det går bakåt. Och nu är det i alla fall ett hål så att nu måste jag ju lösa det här. Det här är det som lyset kommer att sitta på. Här är helt vanliga gångjärn, galvade, som jag tänker jag ska sätta dit. Det ska ändå målas in sen och det ska modifieras lite grann. Men jag kan ju inte ha dem sitta bara så här så att luckan öppnar så. För då kommer lyset att ta i, det liksom hamnar i kläm. Det blir på naturligt. Så jag måste få luckan att komma ut. Och det löser jag genom att göra en båge på baksidan. Så att jag ska börja med att punkta fast de här väldigt provisoriskt. Där och där. Provisoriskt är nog ordet. Det här är ju, nu är det ju riktigt grovhugget. Alltså, jag mäter lite grann för att kontrollera så att jag liksom tar mig förbi hörnet. Det går säkert att mäta sig fram in i minsta detalj var det här ska sitta någonstans. Men så gör inte jag nu. Jag flyttar in den där 1 centimeter. Ja, det var väl klart att den skulle krocka med skruven precis. Amatör. Ja, jag får helt enkelt ta och flytta upp gångjärnet 2 centimeter. Det är på gränsen av att den ska kunna komma utanför. Jag är jävligt försiktig när jag öppnar. Nej, det går inte. Nu fick jag hålla ut ljuset för att det skulle funka. Jag måste flytta ut gångjärnet längre ut åt kanten. Det är för tjock bitar. Nu får vi äta lite lunch. Och så gör vi om det sen. Alltså jag kunde ju inte riktigt släppa det här. Jag skulle ta en lunch för att ta en paus. Men jag kunde inte släppa det så jag var ute och hämtade wellpapp. Och så gjorde jag en prototyp på själva dörren och inser att jag inte kommer att få det att funka. Alltså jag borde kanske ha förstått det här tidigare. Och då lutar det mot att jag ska ha 2 leder. Så att jag kan dra ut den bara. Vinsten sen när jag får det att fungera, det kommer ju vara... För att nu har jag ju sågat ur det. Jag ska ju bara få det att fungera. Jag fick ju helt och hållet skrota den gamla idén. Så det här är ju då... Det här är bakljuset. Och det här är ju då stolpen som är där. Och då kommer vi alltså öppna den så. Det var den lösning jag kom fram till för att slippa göra så stor åverkan som... Eller ja, det var den lösningen som funkade. Nu går vi från wellpapp till plåt och ser om det funkar i verkligheten. Det är någonting på spåren i alla fall kan jag ju tycka.
Det är lite fladdrigt allting just nu. Med tunna plåtbitar. Och... Alltså jag var så här nära på att åka hem. Alltså jag hade plockat ihop, packat in allting och var ganska nöjd. Så kände jag att nej, jag är inte nöjd. Det här är så jäkla typiskt mig. Alltså det funkar ju på alla sätt och vis. Men det stör mig med alla de här lederna. Så blir den ju så här. Och visst, jag menar man får bara liksom tänka till när man stänger den. Jag kommer inte kunna sova i natt. Så att jag vände i dörren. Och så nu ska jag såga bort alltihopa. För att få plats med det här. Ett luckgångjärn som jag ska ha inne. Med mjukstängare. Men med 2 såna här. Den här lyfter ifrån lite grann. Så kommer det bli jättestadigt. Man bara kan ta till och stänga. Man behöver liksom inte hålla på. Steve. Kom jag på det här med Steve? Syfte, tid, ekonomi och vikt. Åh herregud. Ja, det var prototypen där, så nu är det väl... det är bara att plocka ner det här. Jag har beställt hem rostfria gångjärn som kanske lämpar sig bättre. Jag har bestämt mig för att inte svetsa fast gångjärnen för att göra det mer servicevänligt. Så nu ska jag bygga en ordentligt stabilt fäste för lampan och sen börja bygga en låda här inne och svetsa på muttrar så att jag kan gänga och skruva dit gångjärna. Det gör alltså att jag kommer att få lite justermån på dem också för att det är ovala hål. Så att det gör att jag kommer att kunna justera in ifall det skulle behövas. Och kunna byta gångjärn om det också behövs. Så nu är det bara att riva igen då. För att sätta tillbaka det en sista gång. Jag har hittat en lösning till hur jag ska klicka fast den också. Tror jag. Men mer om det om en stund. Ja, det vart ingen tacogratäng hemma igår så det får bli det idag istället. I stora drag så är ju konstruktionen klar. Så nu är det där pillet med att få till utrymmet bakom för att göra fast en kontakt för elanslutning och ett påfyllningsrör då, för vatten. Och elanslutningen var jag till skroten och fixa. Och det är en sån här motorvärmaranslutning. Supersmidig, liten, 16 ampere, 250 volt. Den ska alltså sitta snett upp här. Så jag ska se till att kontakten då självklart också får plats när den sitter i så jag kan stänga lyset och kabel kommer ut och allting. Och sen, jag har pratat om det här med att liksom låsa fast lyset, klicka fast det på något vis. Jag fick tips och hjälp av det härliga communityt på Instagram om laddluckan till en bil från VAG-gruppen som har exakt den funktionen som jag vill. Det är en mottagare så är det ett stift som kommer sitta på lyset. Och när man trycker ihop de här så klickar den fast. Och så trycker man en gång till så släpper den. På något vis så är det ju lås också på den här. Så att jag ska bara försöka ta reda på ett elschema på den här. Så att jag kan koppla in den till centrallåset. Vilket gör att när bilen är låst så kommer det inte kunna gå att klicka upp den.
börjar vi närma oss slutet på det här projektet som blev större än vad jag hade tänkt mig. Nu är ju låset färdigt. Jag har fått fast den här tankluckelåset. Och det funkar bra. Inte helt färdig med själva fastsättningen av mottagaren eller låset. Just nu sitter det lite provisoriskt. Som med allt annat med det här bakljuset. Och sen är ju elen planerad och förberedd här. Så, då återstår ju vattenpåfyllningen. Och jag har letat efter så här tanklock och hittat husbilstanklock som är superstora. De är liksom lika breda som öppningen är här. Och det börjar ju bli lite tajt om plats nu. Så jag var iväg till slangservice i Uppsala och började botanisera eller fick hjälp. Då visade det sig att de har ju en anslutning med 1,5 tum, samma som tanken. Och sen är det bara ett gängat lock. Så enkelt som jag vill ha det. Nu är det ett problem bara att jag behöver ha en kontramutter till den här. Locket är lite för stort och blaffigt. Så att jag ska börja med att få den på plats. Så att jag vet vad plåtarna, hur det ska bli. Sen ska jag modifiera den här kappen. Jag ska såga av den. Så att jag kan gänga fast den här mot plåten så den blir fast. Och sen ska jag snygga till hatten så den blir inte fullt så hög då, eftersom jag har tagit bort. Så att den bara, någon gänga bara. Nu har jag säkerställt att den där går fri. Så då är i princip allting redo för att göras på riktigt. Göra klart det här och färdigställa. Lacken är så dålig på hela bilen. Om ett par dagar så är den helt grön. Man kan ju tycka att jag har tagit bort lite mycket saker. Ibland går det inte så bra. Det är väl det här som kallas för att poppa upp på hästen igen. Amatör.